Just nu sitter jag här i min loge, i min lite tillfälliga loge, men ack så kära, på Maximteatern i Stockholm och ska göra min 12:e föreställning av Shirley Valentine. En riktig sån pärla för mig att få göra, för att det är en sån otrolig utmaning. Det är liksom 2 timmar och 47 minuters ensamt driv. Och det är, man längtar efter det. Jag längtar efter att få ha det svårt. Det är många gånger jag har gått in och ut i produktioner och känt att det inte tar tag i mig på det sättet som en Shirley Valentine gör. Den här föreställningen gör jag flera timmar i förväg och går igenom texten, memorerar den. Liksom. Så det ska jag göra en liten stund. Ni kan få följa med om ni är snälla. En annan stor utmaning, det är ju att ge kropp och själ åt, vad kan det vara, 7-8 karaktärer runt omkring Shirley som dimper ner och som ställer sig i vägen eller som banar väg för henne att tänka och göra. Men det svåra är där att göra det som Shirley och inte som Maria. För Shirley är inte riktigt som jag. Hon är försiktigare, har liksom provat många, många färre stigar än vad jag har gjort. Och då ger det ett uttryck i hur hon sen färgar karaktärer, hur hon upplever dem och hur de pratar till henne. Så föreställningen är en jättekärleksförklaring till människan. Och det spelar ingen roll om du är kvinna eller om du är man, om du är ung eller gammal. Vi ställs alltid inför de här frågeställningarna. Ska jag våga? Ska jag våga ta ett kliv till med mig själv? Vem är jag att våga få göra det? Och Shirley gör det. Det är en existentiell föreställning om hur vi måste våga fortsätta att älska i våra liv. Jag skulle verkligen önska att alla kom. Jag har haft sådana blandningar av publik. Där unga killar och unga tjejer har kommit fram och sagt: gud vad skönt att man får se en sån här föreställning idag, nu, i den här åldern. Det finns väldigt mycket för alla att hänga upp sig på. Att ta sig en ordentlig funderare på: vem är jag? Vart är jag på väg? Var kommer jag ifrån? Vad vill jag? Och varför?